Mariefred är en tätort i Strängnäs kommun, belägen vid Mälaren, bara 6 mil från Stockholm. Mariehovsviken är ett nytt bostadsområde i utkanten av Mariefreds stadskärna. Här har Småa skapat ett trivsamt kvarter med utrymme för umgänge och lek precis vid kanten av Mälaren. Husen på 116 kvadratmeter är byggda i 2 plan. Fasaderna känns välkomnande och tomterna ramas in fint av häckar och träd. Andra detaljer är de 2 balkongerna som är vända i 2 väderstreck. Inspiration för inredningen har hämtats från New England-stilen men också från svensk natur med ljusa träslag och stenmaterial. Det spröjsade burspråket i vardagsrummet med låg fönsterbänk ger ett exklusivt intryck, liksom de vitlaserade askgolven. Ytterligare en kvalitet är den vattenburna golvvärmen på entréplanet. Och där hittar vi också de sociala ytorna. Köksinredningen kommer från Vedum och vitvarorna från Electrolux. Från köket når man altanen och trädgården. Till varje hus hör en friliggande ateljébod på 17 kvadratmeter som man kan inreda efter sina egna behov. Mellan hus och bod ligger en altan med pergola. Ateljén ger den unika bodkänslan som också kännetecknar arkitekturen i Mariefred. Tomterna ligger i skyddat söderläge och här kan man skapa sin egen lilla oas med vinrankor som klättrar fritt i pergolan. På övervåningen finns ett allrum och 2 sovrum. Här finns också ett badrum med vattenburen golvvärme. Med tanke på det sjönära läget har Småa anlagt en båtbrygga med 56 båtplatser nedanför området. Här kan man boka upp sig på en egen båtplats. Mariefred är en småstadsidyll med goda kommunikationer. Från Läggesta station tar det 37 minuter med tåg till Stockholm. Bussar i anslutning till tågen går från Mariefred och tar cirka 10 minuter. Och det finns gott om parkeringsplatser vid tågstationen. I Mariefred finns all tänkbar service, restauranger, kaféer och ett rikt kulturliv. Här har du naturen runt knuten och gott om friluftsaktiviteter, till exempel golf, båtliv och fiske under sommaren. Välkommen på visning och låt oss på Småa få presentera Mariehovsviken i detalj.